Färjan för att komma över till Sardinien. Precis, för två personer här. Ja, ja. Så då har vi åkt runt Korsika. Ni som har varit där känner igen oss. Ingen kanske har varit på Korsika just. Vi är klara med Korsika. Då åker vi vidare till Sardinien. Men jag kan säga så här, det tog väl ungefär 18 minuter runt Korsika nu. Ja. När ni själva åker runt Korsika så tar gärna lite mer tid. Det är väldigt fint. Vi åkte till Sardinien. Det första vi gjorde när vi kom till Sardinien faktiskt, då hade vi anlänt den här ön Sardinien. Då finns det lite öar utanför Sardinien, alltså öar utanför ön. Skärgård. Sardiniens skärgård, som heter La Maddalena, där uppe. Och vi besökte på Kavit, så vi började direkt med att ta en färja till. Och det är då bara 20-30 minuter med den färjan. Så den här färjan tog vi ut till La Maddalena, den kostade 600 kronor för två personer och en husbil tur och retur. Till La Maddalena. Och då kom vi hit. Det här är stan på La Maddalena. Som är en så här jättecharmig, liten mysig fiskeby med båtar, små restauranger, fiskaffärer. Väldigt trevligt. Här ligger också en liten turistbyrå. Så vi gick dit och frågade, finns det några campingar här? Vi verkar kanske bli jätteplanerade, men det är vi inte. Efteråt vet vi jättebra. När vi är där, då vet vi inte riktigt. Du frågade, finns det några campingar här? Ja, men det gjorde det. Det finns två campingar på La Maddalena. Perfekt, så vi åkte och kollade dem. Vi var här i lite sådär mitten på juni ungefär. Då visade det sig att campingarna öppnade den 25 juni. Väldigt sent måste jag säga, på sådana här ställen det är så pass varmt. Jag vet inte om det är så nu, så var det då. Vi kan säga att det gjorde inte så mycket. För det första, den ena campingen, den hade lite såhär smygöppet kan man säga. Det vill säga, det gick bra att stå där då, så betalade man lite hälften sådär i fickan till han som hade campingen, fast det var inte så mycket service där. Så det provade vi någon natt. Sen provade vi också att frikampa några nätter. För det såg vi att många italienska husbilar gjorde, stod längs stränderna, så gjorde vi också det. Man kan alltid stå där italienarna står. Ja, det kan göra bra att frikampa själva kan man säga. Ja. Så här ser det ut när man åker runt La Maddalena. Fantastiskt fint överallt och stränderna ser ut så här. Och som ni förstår åker man runt en liten skärgård med öar. Det är liksom vik efter vik och strand efter strand. Så åkte vi vidare. Vi åker österut och då kan vi komma ner till någonting som heter Calagonone. Här åker man ner från de höga bergen. Fram och tillbaka 100 gånger innan man kommer ner. Och sen så ligger en camping, eller ligger flera campingar, precis bredvid där man kan hyra båtar. Antingen om man har båttur som kör ut dig, eller också så, som vi gjorde, vi hyrde en styrpropet. Nu är det så att den här kuststräckan, vi hyrde den här båten i 7 timmar, kostar oss 1000 kronor. Längs med den här kuststräckan så är det bara sådana här berg överallt som sticker, som går rakt ner i havet. Men emellan ibland, så kanske man kör på båten en halvtimme, timme, så kommer det små, små stränder insprängda i längs med. Och då, antingen så lägger man till här uppe i stranden om man inte är kanske lite äldre eller så, om man vill åka och hyra en sån här båt. Eller också kan man bara ankar och bara bada rakt upp och ner här. Och som ni ser här, är ju, människorna är inte så stora, så grottorna är enormt stora. Så det här var en av toppsakerna tycker jag vi gjorde under hela året. Ja, Calagonone vill vi verkligen slå ett slag för på Sardinien. Det var nog vårt bästa minne därifrån nästan. Därifrån i alla fall så valde vi att åka då tvärs över Sardinien igen. Upp till den nordvästra, har jag svårt det med väderstreck ibland. Nordvästra spetsen, som heter Stintino. Sticker ut en liten smal udde där som vi hade hört ganska mycket om. Nu är populärt, det är många som åker dit. Så ligger så här långa stränder med så här fin korn i vit grus. Sant skulle jag säga. Då först åkte vi längst ut och då kan jag säga att det var faktiskt lite svårt att hitta någonstans att parkera med stor husbil, för det var rätt populärt där. Men när vi åkte lite längre ner så såg vi att det stod väldigt mycket husbilar på så här stora parkeringar nere vid stränderna, som också egentligen frikampade. Så då ställde vi oss där med dem. Så var trevligt. Sedan fortsatte vi längre ner och kom ner till en stad som heter Alghero, som ni eventuellt har talas om ni har sett någonting om Sardinien. Det kan man väl säga är en av de ställen som man märker att det kommer lite mer skandinaver till. Jag tror att Norwegian flyger dit. Norwegian flyger dit, ja. Så att när man går i Alghero så hör man lite norska och svenska och sådär ibland. Jättetrevlig stad som ligger liksom förstås precis vid vattnet som allting.
Här hittade vi också ett helt gäng husbilar som stod och frikampade vid kajen. Så då tänkte vi gör som dem. Så när jag gick på Sardinien blev lite mer frikamping. Det var inte riktigt på Korsika på samma sätt. Och som jag sa då, så i Algeriet så finns det dels en strand precis mitt i stan. Man har det här lite skärmiga att man kan bada precis i stan. Och sen kan man också gå upp i stan då, som är omgivet av en sån här stor mur och känns lite som medeltida gammaldags bebyggelse. Väldigt charmigt. Det är lite turister där, så det är ganska mycket restauranger, lite så här upplyst och mysigt på kvällarna och lite folk vimmel och trevligt. Mm. Finns det även nattklubbar och... Ja, ja. Lite som turist, semesterkänsla. Ja. Så. Tänkte säga någonting om det här med italiensk mat också. Du sa ju någonting om på Korsika, är det lite mer fransk mat. När man kommer till Sardinien så blir det lite mer italienskt. Om ni har varit i Italien så känner ni igen den, att det är ett annat koncept där. För man äter inte riktigt det vanliga klassiska trerätter, utan det är mer det här. Man kan beställa lite antipasti först om man vill, så smått. Sen så är det där med prime piatti, ni vet, pasta eller risotto. Och sen kan man beställa segundo, alltså andra rätten som ofta är då kött eller fisk. Och då får man inte glömma att beställa contorni, alltså tillbehör. För annars får man ju ingen potatis eller grönsaker till det. Det måste man beställa separat. Och sen kan man beställa då dolce, efterrätt. Och det här är ju lite så här mer komplicerat om man inte är van. Ni kanske är jättevan att resa i Italien, men om man inte är det, så är det lite klurigt i början, tycker jag i alla fall. Ja, hur ska man göra egentligen med alla de här rätterna? Man tar inte alla. Nej, alltså jag tänkte ju inte ta alla, av två anledningar skulle jag säga. För först så orkar man ju sällan äta upp alla de där rätterna. För det andra så är det ganska lätt att ha landat på en stor prislapp. För varje sak kostar ju för sig, och även köttbiten kostar ju för sig, och potatis för sig och sådär. Så att det brukar räcka med två. Man kan kombinera lite hur man vill. Antipasti med huvudrätt, eller pasta med efterrätt, eller... Så det är bra, man kan göra lite smak. Ja, det är även utflykter. Det finns mycket kalkstensgrottor i runt Sardinien. Så här tar man då de båtturer ut. Från början var vi här uppe och då parkerade vi här och såg de att man kunde gå typ så här 1000 trappsteg ner för att komma ner till den här grottan. Det kände vi inte alls för. Men från Algero så tog vi båten ut, så vi kom ut till de här kalkstensgrottorna. Och det är en trevlig båtutflykt, tar 20 minuter med båten. Det är massor av så här båtar ligger vid kajerna. Och det är också en trevlig dags. Eller en